Och nu är vi vid den första dörren och det här är vapenhusdörren. Det här vapenhuset byggdes ju ungefär kanske 50 år efter själva kyrkan som byggdes under första hälften av 1400-talet. Och nu går vi in här genom vapenhusdörren. Kom in. Här har det byggts den här modulen här. Som är vässa och som heter arbetsrum för vaktmästaren. Nu ser jag lamporna på, sådär. Och nu då så här i vapenhuset, så här tittar vi på den här gamla glaslampan som är här uppe i taket. Den är från 1700-talet. Och ursprungligen hade den tre sådana ställningar för tre ljus. Men sedan 1958 när kyrkan restaurerades i grundligt så då elektrifierades den. Det är sådana rågrönt glas och gärna får putsas sig ner någon men det är vackert blyinfattat. Här på det här stället så hade troligen funnits dopfunten. Här kom ju männena in genom den här dörren och så. Och då ofta var det så att det här dopet kunde ske här. Så där, ska vi gå in i själva kyrksalen. Stänger sista sen den här dörren så att när vi alla är inne så att ingen fågel eller annan kommer in.